kom, vi ska föra. Vems rum är det här? Jag tror att det är flickornas. Här är kallt. Ja. Hej, titta. Vi tar. Ja. Vet ni det där? Hej, vi textade till hennes kompis. Jo. Hej. Va? På riktigt? Vem? Ja, okej. Okay. Hej då. Och så har du tagit en dag bort.